August Dahlin, säsongens sista match, förlust idag med 4-2 mot AIK. Summera matchen. Jag tycker vi börjar otroligt bra. Går upp med en tidig 2-0 ledning. Sen är det väldigt olyckligt att de får in 2-1 så pass tidigt som de andra får. Och sen är de tunga, framförallt på fasta och i boxen. Och där hänger vi inte riktigt med då. Men i andra halvlek så tycker jag också vi spelar stundtals fin fotboll. Men de är riktigt tunga att möta. Mm. Ett händelserikt år för dig. Från division 2 till att idag spela för nästan till 30 000 personer här på Friends. Beskriv din resa år 2021 här. Den är svår att sätta ord på faktiskt. Det känns som att jag liksom tappade verklighetsförfattningen någon gång i somras. Så nu, det är svårt att fatta faktiskt att säsongen som började på Stenhagens IP där i januari ska få avslutas på Friends. Men det är klart det har varit ett otroligt fotbollsår för mig. Även om vi inte fick med oss poäng nu i sista matchen, så det är upplevelser jag kommer ta med hela livet. Mm. Nästa år inleds ditt nya avtal, 2-årskontrakt. Vad tänker du här kring framtiden? Först och främst så är det är en trött kropp och ett trött sinne på mig just nu. Så jag ska bara ta den här ledigheten och vila upp mig, både fysiskt och mentalt. Och sen komma rustad som en bättre målvakt nästa år. Okej, tack så mycket August. Tack.